sig att vara en bror med Paganini. Han var en violinvirtuos som var känd för att skriva väldigt svåra och snabba stycken. Och han blev känd för att vara en trollkarl och skapades många legender kring honom. Men han var också väldigt duktig på att skriva vackra melodier. Och han skrev de här melodierna så han dels för att spela på konserter, men också för att kunna spela tillsammans med personer han gärna ville spela tillsammans med. Och det här stycket vi spelar nu, det är en sonat. Består av tre satser. Och ni får lyssna på den helt.